fortsätta nu och prata om lite andra varianter på det här med torn. Och det här är ett som är väldigt populärt, särskilt hos bågjägare. Det är märkligt dock, det har inte riktigt tagit fart i Skandinavien då. Det finns en del av oss som använder de här. Men de kan med fördel även användas vid traditionell jakt. Det här är alltså vad man kallar en climber, eller ett självklättrande torn. Men själv och självklättrande, man får ju hjälpa till en hel del själv. Fördelen med de här är att de är lätta att ta med sig ut i skogen. Du kan snabbt hitta ett träd där du kan använda det här och som du tror kommer att bli en bra plats. Jag ska visa lite grann hur det här fungerar. Det här är ett Summit Viper Tree Stand och Climber. Den har jag haft i flera år. Den är börjar bli ganska sliten här i kablarna och sådär. Men den fyller sin funktion, och det måste jag säga att ett sånt här klättertorn motsvarar säkert 10 av de här ståltornen eller andra plattformar som vi såg tidigare. Som i och för sig går att flytta ganska lätt, men den här är betydligt smidigare om man slänger upp den på ryggen om man vill. Och sen konkar man bara ut den. Jag brukar kanske då någon dag innan eller ett par dagar innan gå och välja det trädet som jag vill använda. Man måste kanske rensa lite kvistar och sånt här som ni säkert kommer att förstå snart när jag visar hur det fungerar. Så jag brukar vilja göra det några dagar innan själva jakten. Och sen låter jag det här vara kvar. Och så tur var här på Åland i alla fall, så är vi förskonade från tjuvar och banditer. Så att, men det går ju att låsa fast dem också med kedjor och hänglås om man vill göra det. Men jag brukar bara dölja dem med lite granris och sådär, så det är väl ingen som ser dem. Och är det så att någon skulle hitta den, så är det ingen som vet vad det är i alla fall. Men ja, låt oss visa lite grann nu. Eller jag ska visa hur det här fungerar. Och så där. Till att börja med så består den av två delar. Som ni ser den just nu, så är den nu i bärläge när man ska konka iväg den ut i skogen. Och så. Två huvudkomponenter. Bottenplattformen och den du sitter i. Den här är lite modifierad. Jag har lagt en gummimatta på den här. För att den ska bli dels lite säkrare, man inte halkar och far när det är blött. Men det blir tystare också, för ibland kan det hända att man har någon sten eller någonting under skosulen och som skrapar mot metallen här. Och det ska du naturligtvis göra när villebrådet är framför dig. Så att försöker eliminera sådana små detaljer. Du har någonting man kallar för stigbyglar här. De här sätter man fötterna i sen när man ska klättra. Det är viktigt att man justerar in de här för de kängor eller de skorna som man använder innan man börjar. Du har det här säkerhetssnöret som jag även använder när jag binder ihop dem och transporterar dem. Men det här binder ihop de här två enheterna, så ifall bottenplattan skulle trilla ner när du klättrar så kan du fånga upp den och dra upp den igen. Med möda, men det går. Men är du uppe en 4-5 meter i träd och plattformen trillar ner på backen, och då sitter du där. Då är det bara att försöka hasa sig ner. Men nu ska vi montera det här på ett lämpligt träd då. Jag brukar alltid börja med den övre delen. Det finns väl ingen regel som säger vilken man ska börja med, men under mina år så har jag väl lärt mig att det är den enklaste delen att börja med. Du hittar ett bra grovt träd, gärna barrträd. Ask och sådana kan vara lite svåra att få de här att fästa, men då måste man göra vissa modifieringar på de här tänderna. Just det att de här tänderna skadar lätt lövträn då, så då ska man definitivt gummiklä dem här med någonting som man inte har söndertränat. Men de är inte så djupa de här taggarna, så en gran eller en tall, de klarar det här bra. Du ska ha ett lagom grovt träd, inte för klent. Då blir det svårt att få den här att sitta i våg. Samma sak, du kan inte ha för grovt, för då räcker inte de här vajrarna till runt. Och
igen, tornet kommer att luta i olika vinklar då. Så att det här är typ vanligt. Svajar inte så mycket, för du ska veta att du kommer upp här nu kanske 4 meter. Och där uppe börjar träden att svaja, och det här är inte som de här fasta ståltornen att de är förankrade i backen också. Så att du följer med trädet. Så att, du ska väl inte använda dem om det blåser alldeles för mycket, för då kan man lätt bli åksjuk. Man tar den här remmen, eller vajen. Fäster den i... försöker hitta, det finns någon lägen på de här för olika grovlek. Försöker hitta ett läge som är bra. Tänk på att trädet är grövre nere, klenare uppe. Så man brukar få ta det lite tajtare här nere så att det ska hänga i våg sen när man kommer högre upp. Kolla att det sitter så här, va. Jag har en liten rem här som jag brukar ha när jag klättrar, för den här, här har de inte tänkt riktigt, va? Men den här dynan, den har en tendens att vara i vägen medan man klättrar, va? Så jag försöker bara knyta fast den lite enkelt så här. Så, då är den biten redo. Då upprepar man samma process med bottenplattan. Runt trädet. Och se till att grejerna sitter fast ordentligt. Jag tar den här säkerhetsremmen. Glöm aldrig den här, den är livsviktig. Bara förankra dem här. Den är, hindrar ingenting när man klättrar, va? Bara den är tillräckligt lång. Men som sagt, va, den kan fånga upp den här om det är någon anledning när du klättrar skulle ramla ner. Så har du fotstöd här också, väldigt bekvämt. Den här sittdynan här fäller man ut och sätter fast den när man väl har kommit upp. Jag kommer inte klättra hela vägen, men jag kommer klättra en liten bit och så ska jag visa er hur man ankrar det här. En annan sak som man alltid ska använda. Snöre. Vad ska man ha den här till då? Jo, ganska enkelt. Knyter fast den här. Och den här kommer du sen fira upp din utrustning med. I det här fallet då bågen. Och har man ryggsäck också och inte vill hänga ryggsäck och båge i samma lina, så kan man ha två, en på varsin sida. I det här fallet har jag bara en nu. Men jag ska visa hur vi använder den här också strax. Jag ska bara hämta bågen. Innan vi börjar klättra nu så vill jag bara påpeka ett par saker. Det är det här med säkerhet. Det här med att man kan fira upp utrustningen med en lina är väldigt viktigt. Du klättrar aldrig såna här med ett gevär på ryggen eller en båge i handen och så där, utan du ska ha armar och ben och rygg fri när du klättrar i dem. Det finns lite olika utföranden, en del är öppna på framsidan, då kan man ha en ryggsäck på sig. Men den här har ju en båge framför sig, så det går inte. Det här som jag har på mig, det är en säkerhetssele, en trepunktssele. Den följer med. I alla fall om man köper Summits Tree Stand, då jag skulle säga att de flesta av de här tillverkarna har såna här säkerhetsselar med. Den ska du använda. Man kan tycka att de är i vägen, är lite jobbigt. Men du ska veta att du kommer upp väldigt enkelt, 4, 5, kanske till och med 6 meter i ett sånt här träd. Va? Och går du att trilla ner därifrån, ja, då är det slut. Ska visa ungefär hur den här selen funkar. Man flyttar med sig knuten här när man klättrar upp. Men hur du gör om du väl har ramlat ut och blir hängande i den här selen, det finns det filmer på YouTube om, och de tycker jag faktiskt ni ska titta på, för de är ganska nyttiga. Men man ska veta det, att då blir du hängande i en sån här sele,
så är det faktiskt inte många minuter du har på dig innan du får blodproppar som börjar flytta sig runt i kroppen, och du kan faktiskt dö av att bara hänga i en sån här. Så att de är inte säkra på det viset, men det är klart, du har ju lite mera tid på dig än om du bara trillar ner, för det går fort att komma ner. Men den här hjälper till. Snöret, den här fäster ju ryggen om man fäster i trädet, va. Och då är det ju viktigt också att poängtera att längden på det här snöret får inte överstiga höjden som du klättrar. Ja, då så. Då är vi här igen då. Provar vi. Jag har med mig min båge och jag har min ryggsäck här. Vad jag gör är att jag fäster fast de här grejerna. I bågen. Någonstans där inte grejerna går sönder. Ett bra ställe kan vara runt kogen. Nu ska jag ha ryggsäcken också här, så jag tar i lite extra vitt av det här snöret. Gör lite knutar, det behöver man inte annars. Annars brukar jag bara använda en snara på det här då, om man bara ska köra bågen. Men nu som sagt ska ryggan med också. Fäster fast den med. Lägger jag grejerna en bit ifrån här nu så att inte grejerna trillar ner och inte blir sönder. Ska du se till att du inte lägger den runt någon gren eller någonting som kan ta stopp, utan den ska komma upp lätt. Okej. Okay. Ta tag i den här. Bägge sidorna, inte bara ena sidan, utan håll alltid bägge sidorna. In med fötterna, stigbyglarna. En bra höjd. Här kan man nämligen nu sitta på den här. De som är öppna i framkant måste använda bara armstyrka. Är ni med?